Musik Håkan Hellström väntar tills våren, genre rock, visa mer, visa mindre. Singen från albumet som kommer redan den 14 december hittar Hellström sin inre Bob Dylan och leker med tonårsnaiva, nästan barnsliga, bibliska referenser som många säkert kommer tycka är svårsmälta. Jesus ska signera biblar på gallerian, men kommer inte att helgon åker fast för fylleflygningar. Och när man tror att det inte finns plats för fler utflykter in i Moseböckerna rånar Hellström både änglar och pilgrimer. Och det finns även en del teatraliskt i just sången på versen som gör att den antagligen aldrig kommer ljudsätta pausen mellan två bandyreferat på Radiosporten. Det är en singel för de redan frälsta, snarare än alla. Att våren inte väntar på någon kommer dock ingen kunna värja sig för. Det är så mycket skolavslutningskänsla att det är lätt att tänka att Hellström lekt med tanken på att använda en sockerdopad stökigare barnkör till de storslagna svepande språkbarna. Tidigare i veckan sa radarpartnern Björn Olsson att det kommande albumet skulle anlända först nästa år. Nu kommer beskedet att fansen bara behöver vänta i ytterligare 2 veckor. Där får svenska artister vart perioder av tystnad väcker så mycket intresse. Till skillnad från så många andra kollegor vågar Håkan Hellström faktiskt vara tyst borta från morgonsoffor och talangjaktprogram när han skriver ny musik. Han räds inte medieskuggan, det gör också att varje nytt album föregås av en ovisshet om vad som hänt sedan sist, och även om den här singeln kanske inte signalerar någon dramatisk giv i karriären så är kommer att vänta tills våren, inte dämpa förväntningarna.